Nu ska vi gå in i kulturhuset där filmfestivalen ska hållas. När man är med i filmfestivalen får man nya kunskaper om film. Alla elever i Skövde kommun har chansen att vara med i Skövde skolors filmfestival. Om man är intresserad av att vara med, gå in och läs mer på www.skodeskolesfilmfestival.wordpress.com. Nu är vi inne i Odeon, där filmerna visas. Filmfestivalen arrangeras en gång om året. Årets filmfestival kommer att hållas 17-18 april. Och du, glöm inte att anmäla dig.